Sådär, hej och välkomna. Jag tänkte faktiskt, varför jag stängde av gameplayt här igen. Jag tänkte visa burken ascool sak här. När burken, för du, jag kommer inte ihåg om du var med från början på Turrican igår. Men det här är en ganska cool grej. Så vi tar och visar den här innan vi sätter igång med hejtåget. Du vet burk och alla andra, när man sätter igång en Gameboy, då kommer ju den här Nintendo-loggan. Bling! Kolla vad som händer när man sätter igång Turrican. Det är ganska coolt faktiskt. Han hoppar ner på Nintendo-loggan. Jag tycker det var jävligt coolt. Det är det enda spelet jag kan tänka. Det är så faktiskt som liksom jävlas med Nintendo-loggan. Ganska coolt. Så hej såklart Burk, tjenare Kupen, god kväll Kråkan, Rickard Firebrand, puss på dig. Alla nykomlingar, jag kanske inte är nykomlingen. Jag har varit med från början faktiskt i projekt Gameboy. Det kan jag intyga, jag har det på film. Wesper beställde såna där NES-kontroller, nice. Väskefar, 10:e månaden, god kväll och välkommen till streamen. Tack för fortsatt support. Helt sjukt. Vono Lipton, god kväll. Tjena kassettband. Hej, Gekos. Strandraggare, snackar du med mig, Rickard? Vad fan säger du? Rose Pig, god kväll. Chattdraken. Retro and Comic Dude, hallå. Sluskefans, hypa turken. Tjena Garincha, fortfarande turken. Jajamän, Breck. I snitt, varje spel snittar väl runt 4 timmar här på Project Gameboy, så 2 timmar Turrican är ingenting jämfört med 42 timmar Boxel. Så det är så. Eller hur då, nu fick du se den burk där. Tjena Cell, välkommen. Hallå Linus, The Virus, tjena Kotteris back. Jeppe Göransson, god kväll. Fortsätts hype, ja just det, det var det stod i manualen. Vi får fortsätts i det här spelet, ingen continuous. Det fortsätts. Streamen blev lite sen igår. Så det gjorde helt enkelt att vi... fan är det där? Att vi tog en... Vi tar och fortsätter här på den näst sista banan, säger... Vad händer med min skärm? Varför blir den svart för? En sekund bara. Nu ser jag att det händer grejer för er också. Jag har säkert bara glapp på någonting. Det var en ny Mega Man emote. Du hade Speedmouse. Jag funderade på det igår faktiskt. Nästa spel blir Jungle Book. Valt av Limpan. Men skitsamma, nu ska vi spela Turrican. Onsdagspeppen står i kylen. Mycket viktigt, mycket viktigt. Vi stängde av här igår. För jag nötar mig upp här. Jag nystar mig upp här. Och här fick vi 2 eller 3 one-ups. 2 eller 3 one-ups. Så det kändes som en bra breaking point att säga. Den här banan är typ en enda stor labyrint med massa, vad heter det? Dead ends. Så den är faktiskt skitdryg. Men med 2 fortsätts och 6 stycken extra liv och möjligheten att plocka, jag tror vi kan plocka upp 5 extra liv per fortsätts. Hur är läget med alla idag? Det är onsdag, halva veckan är avklarad på sätt och vis, i alla fall för mig som jobbar 4 dagar den här veckan med tanke på att det var röd dag i måndag. Så nu kommer timern ta slut snart. Här är det fel, vad har vi för vapen med laser? Ja, timern, tack Linus. Sådär. Det är det som är bra, jag pausar ju inte när jag går och hämtar vatten och går på toa och sådär. Så att den här timern är ju alltid några minuter högre än vad den borde vara. Men missar man att sätta igång den på några minuter så här, så orkar jag inte kompensera för det, liksom, för det lilla liksom. Det känns bra ändå. Det där ser ju suspekt ut. Köp en lite godis. Nice. Vad är Burks godis of choice?
Jag måste säga att någonting jag upptäckt senaste tiden är, som jag vet vi snackade om för några månader sedan, men jag köpte det nu i påskhelgen igen, är Ferrari-bilar Viol. De är faktiskt läskigt goda, skulle jag vilja påstå. Tjena Obas, fortfarande byxor. Nej, det har faktiskt börjat få ordning på det. Vi åt inte så hyggligt mycket påskmat i påsk. Vi åt bara på lördagen, vad säger man. När det var påskafton. Jag kommer ju få en förlorad gubbe här snart. Så jag kan ju lika gärna använda power-ups här. För de återställs om... De återställs om 40 sekunder när jag förlorar mitt liv här. Åh, men då gör vi så här faktiskt. Vi väntar ut de här 30 sekunderna, så tar det här power-up-blocket. För då kan vi få lite nya power-ups till nästa. Det blir bra. Det blir en burk Matador Mix. Åh, det köpte jag och syrran jämt förr i tiden. Framförallt när vi spelade Smash. Då var det obligatoriskt att ta en Matador Mix godis mellan varje, vad heter det? Match helt enkelt på man. Oavsett om man vann eller förlorade. Ja, jag vet Weird Wolf. Det var du som typ, de är ju förrädiskt goda. Alltså, tillsammans med Cola Ferrari så är det en giftig kombo alltså. Tjena Simon Lindgren. Sådär, nu tappar vi ett liv. Men vi borde respawna på samma ställe. Och det borde vara... Nej, försvann den! Så bara för vi hade sett den så fick vi inte plocka fram den igen. Och de där är livsfarliga. De där ölkastar fienderna. Tokdödaren. Ja, bra, spread den tillbaka. Där har vi han igen. Det bästa med den här svarta kulan är att vi kan skjuta den i väggen. Sen underlättar det om man faktiskt träffar i väggen också. Men vi borde kunna döda han så här. Det är närmaste tanke. Jag tittar Onplays idag. Och han sa alla skriver LOL fast ingen säger det på riktigt. Nej. Ja, du hör den fantastiska musiken, Weird Wolf. Som sagt, de där fienderna, de tok äger dig. Jag tycker de ser ut att kunna komma från Kidikarus. Jag vet inte varför jag tycker det, men det känns lite Kidikarus faktiskt. Jag tror Slow and Granny wins the race nu alltså. Jag tror Slow and Granny wins the race idag. Men vi har två fortsätts kvar som sagt. Och skulle vi råka bli av med en fortsätts så kan vi plocka upp mot 6-7 extra liv. Ganska smärtfritt. Så det innebär att varje fortsätts är faktiskt guld värd för stunden. Hur fan ska vi göra här då? Men är det mer som köper på sig godis eller en onsdagspepper idag? Jag gillar onsdagspepper, det är en fin tradition. Vad fan? Men... Vad vill de? Det kan vara boxeljudet Whisper. Tack för biten, men jag kanske har tänkt till så att vi kanske inte ska behöva lyssna på boxeljudet jämnt och ständigt. Vi får väl se. Skarsson. Men fan vad äckligt de här plattformarna är passerade. Okej, det kan nog stå. Boxeljudet finns numera i streamen, men vart det finns, det vet jag inte. En försenad påsköl, det är fint det också. Kilenötter stod jag och Peter och snackade om på jobbet idag. Yeah! Ostmackan, tusen tack för de 100 bitsen. Med en snygg liten boxerjingel där. Hoppas den var till godo. Det finns en jingle till någonstans gömd. Vilket borde vara ganska uppenbart.
Jävligt elakt plattform här alltså. Fan vad bra klippt ljudet var. Ja, det är jäkligt tyst bara. Emily, tack för hosten. Ja, den där känns som... Nej. Åh, oh, nej. Uff. Den där känns som jord för streamen alltså. Jag kollade den här jävla finen. Jag hade inga svarta. Nej, vi har bara uppdaterat streamen med lite boxelljud. Det må vara en liten grej, men det är ändå häftigt, tycker jag. Man kan även, Simon, skriva i chatten utropstecken Tiny 10, så får man lite information om nästa Tiny 10, datum, vilka spel det blir och så vidare om man är nyfiken. Tjena Emil, ja men det hoppas jag. Det är ju Turrican eventuell final idag. Det har vi ingen aning om förrän spelet är klart, men det kan vara. Ja, det regnade som satan i Örebro idag förut. Alltså riktigt mycket. Men jag och Emily älskar regn, så det gör ingenting. Det gör ingenting. Nej. Okej. Okay. Jag såg det. Snöar i Umeå. Kul. Nej. Fan, den där äter liv alltså. Nej. Hur kan inte det här vara slut på banan? Är det sant? Okej. Okay. Mycket märkligt burk. Det där borde vara slutet på banan tycker jag, men... Jag är väl för dålig på Turrican helt enkelt. Eftersom att man dör ganska så frekvent så känns det som att man kan använda de här rätt friskt. Bra burk. Nej, men här är det ändå också. Det ser vi ju. Det är sådana där äckliga grejer där. Åh, nu kan jag ramla ner hur jäkla långt som helst alltså. Det här ser bra ut. De här hoppen är ganska äckliga faktiskt. De är svårare än vad de ser ut att vara. Nej. Ja, vad fan. Det är inte som Mega Man eller Mario de här. Man ramlar ner väldigt aggressivt när man väl gör det. Okej, så det här inte heller slutet. Nej, utan hoppknapp. Strålande sol i Malmö. Jobba i t-shirt en timme. Nice. Okej, så det här är inte heller slutet. Nu är det sur att vi kommer att bli av med ett extra liv när som helst nu. Att det där är ju det där borta har vi slutet garanterat. Nej. Vi kunde ju gå... Nej, vad fan är det här för jävla skit? Det där var konstigt. Utan hoppknapp. Du fick hoppa med stickan uppåt alltså. Det var... De här plattformarna är kortare än vad de ser ut att vara. Sen kan jag underlätta om jag hoppar från rätt plattform också. Ja, det här är ju riktigt skitknäckt design alltså, att man... Timern inte resettas. Finare respawnar inte i alla fall, det kan man ju vara glad för. Men här får jag gå. Här gick vi aldrig förut. Tjena Lirod, välkommen.
Välkommen till Turrican på Gameboy, som faktiskt är betydligt bättre än vad det ser ut. Jag kan tänka att det ser lite plottrigt ut, för det tyckte jag själv när jag kollade upp spelet för länge sedan. När jag köpte det. Att det var så här, det här kanske inte är det häftigaste spelet på Gameboy, men det är ändå Turrican. Men... Fan, här måste ju vara exit. Va? Är de på riktigt? Har jag missat att gjort något? På bana 1 var man ju tvungen att trycka på en knapp. Det här känns... Ah, fan. Nej, på en original Gameboy hade det nog inte varit jättekul. Jävligt plottrigt på original Gameboy. Fast samtidigt är det bra att det är små karaktärer och sådär. Det gör sig faktiskt bättre på en original Gameboy än vad man kan tänka med små karaktärer. Oerhört jobbig musik. Okej, så vi ska inte gå... Va? Vi ska inte gå ut där. Då går vi väl upp här då. Vi kanske hade gick här förra gången. Det kan vara så. Jag vet att jag dödar många fiender med smart bombs och grejer. Lite så. Creature type sorcery faktiskt. Tjena. Det känns nästan inte bättre än så alltså. Men här har vi nog inte. Nej, vi var på andra sidan där förut. Det här då? Nej, är de på riktigt? Nej, där vill vi inte ramla ner. Fuck. Tjena XD Gaming. Jajamän, vi klarade till och med Worms igår. Eller ett spel avklarat igår och så har vi kommit en bit på det här. Igår också. Ah, fan. Det här är ju konstigt alltså. Det här känns ju märkligt. Som sagt, det var ju en knapp. Det var ju en knapp vi skulle trycka på första världen. Typ 1-3 eller vad det var. Så frågan är om det är någon knapp här någonstans. Som jag missat. Worms var smått episkt. Ja, finalen var ju guld. Ja, men tjena Weird Wolf. Välkommen hit på riktigt. Ska vi kolla här då ifall vi... För knappen såg ju ut som en sån här power-up-block. Ja, Worms är stabila grejer. Här vill jag ju att banan ska ta slut liksom. Ah, vänta, här har vi något, ah, hahaha, jävlar, det där var lurigt. Finalen tog priset. Finalen var bäst alltså. Ohohoho, 3 one-ups. Nice, tjena Hampshire, välkommen till vad som kan vara sista banan Turrican faktiskt. Hur är läget, Hampshire? Det enda som är riktigt farligt på den här banan ifall det är såna här ölkastare. Ölkastarna är livsfarliga. Okej, här får vi massa power-ups. Och one-up igen. Don't mind if I do. Nu jävlar, nu kör vi Boulder Dash. Det här spekar bananas på när jag spelar bananas. Körde du på Gameboy i helgen eller?
Mo, 6 months of pressing this button, let's go away, yay! Welcome, Mo! You little Stardew addict. Buy Mo some beer in the chat. He will enjoy it. Mo is all about beer these days. I know it. Continuous är siffran 2 mellan 1UP 06 och tiden 224. No more beer! Jag klarade detta på Gameboy för ett par år sedan. Nice. Ah, det kan nog vara en ölkastare på Nelipton. Du är nog inte, du gissar ju inte helt fel alltså. Men jag skulle säga, Hampshire, att det här är ett jävligt bra spel att växa upp med Gameboy alltså. Visst, det är lite finicky och grejer och sådär, men samtidigt ska man tänka att man fick så jäkla mycket mindre möjlighet att spela spel när man var liten. Så hade jag haft det här som liten hade jag ju varit grymt nu. Just made it to fall. Ah. Det här var ju kanske inte den häftigaste designen jag har varit med om. Du, har du fått ditt Picrossen eller burk? Jag har spelat en del Picross senaste tiden. Tjena Tippex! Välkommen. Har du ätit spaghetti och köttfärssås? Det var faktiskt ganska länge sedan nu om vi ska prata om sådana allvarliga saker, Emil Andres. Jag var lite sugen på det i helgen, men det blev pasta carbonara istället. Men ja, det får nog fan bli köttfärssås snart alltså. Det är ju världens bästa mat. Så enkelt är det ju. Inte än. Men det dyker väl upp snart. Alltså här kommer man ju få slut på tid för att... Kan man använda sådana där? Nej, klart man inte kan. Kan man använda den här? Nej, klart man inte kan. Tjena, Grusove! Chili whippen. Mm. Det här var ju riktigt tråkigt. En bra carbonara är inte att leka med. Nej. Nu gör jag ju inte en, jag gör ju en riktig fuskarbonara liksom. Men den är ju god för det. En riktig carbonara med så här rå äggul och grejer på. Det är, ja, jag kan inte riktigt uppskatta det. Ja, den här banan. Ser som protein för god. Det gör det faktiskt. Kollade på, jag följer ju en kille på YouTube som heter Jeremy Parrish. Vad sa du, Emily? Ja, Jeremy Parrish. Jag vet att jag har snackat om han förr. Men han släpper alltså videos på alla Gameboy-spel som släpps i kronologisk ordning i Japan och USA. Så idag har han kommit till Ghostbusters 2. Som är alltså spel 102 som släpptes i det typ japanska biblioteket. Och då satt jag och mindes när vi spelade igenom Ghostbusters 2. Det tog typ en timme. Jävligt kul när man börjar få stor koll på alla Gameboy-spel man har spelat. Innan har man bara provat dem och nu har man ju faktiskt spelat igenom väldigt många helt plötsligt. VT-Kli, ja, större delen av banan har varit så här. Jag pausar här för att slippa timern ska gå ner. Nej, vi belönades med fan 3-4 extra liv när banan började, så det. Det känns okej. Okay. Tjena Revenues, what up? Parmesanost, ägg och ägg, gula perversioner, massa svart peppar. Ja, men precis Breck. Du är helt rätt ute och cyklar. Och jag gör ju min carbonara som en mer traditionell pastasås. Men jag säger carbonara för då fattar folk att det är bacon och pasta involverat. Det är det enda som behövs vetas. Det är väldigt märkligt i det här spelet att man inte har någon tid power-up. Det känns som det hade varit väldigt logiskt faktiskt. Nu ska vi se, nu kommer vi ut ur... Är det där en sån? Nej. Nej. Ölkastaren lär ju vara här alltså. Hopp! Så här kan man, apropå carbonara, så här kan man osta bossarna i spelet. Nu kommer vi få en time-up där, ser jag, för att det här kommer inte räcka. Men vi är odödliga i den här bollen. Så vi kan glassa fram och tillbaka så här. Och sitta och smsa min kära mamma samtidigt och berätta hur dagen på jobbet var.
För det är inte svårare än så här. Ja, vi ska dränka bossarna i os. Nu kommer jag ju dö här, så frågan är om bossen får tillbaka all HP då. Jag gillar glassen du käkade för ett tag sedan, grus på min stor. Åh, oh, jävlar! Nu ska vi se. Vi kan ju faktiskt använda våra power-ups här. Bam. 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 Åh! Oh! Nice. Fråga om morsan vill spela turken. Det vill hon nog inte. Hon tycker inte om det vi spelar. Och nu jävlar, nu kör vi. Har det där skeppet skidor på sig? Är det klart? Varför fortsätter jag inte spela igår för i och för sig? Ja, men då så. Minute? What are you talking about, Mo? Is it a game, a minute? Så det där var Turrican alltså. Det blev lite... Okej. Okay. Det blev lite... lite antiklimax när vi spelade så mycket av spelet igår. Och så var det bara typ 20 minuter kvar idag. Men... Turrican... Avklarat... Djungelboken ska vi ta tag i sen. Men innan dess ska vi ha en raffle. Ah, det var en story game över versionen. Någonting jag har tänkt på när jag har... Oh! Revenues! Tusen tack för subben! Tack så mycket. Glöm inte att ta bild. Det gjorde vi redan. Fast jag hann inte ta bild på riktigt. Där har vi Limpan också som har valt nästa spel. Snyggt. Snyggt, snyggt, snyggt. Ja, Turrican... Jag kan ändå rekommendera det här. Såg det kul ut? Eller det är roligare än vad det ser ut. Nu är Turrican på Game Boy ganska dyrt tror jag, om du ska ha ett komplett. Det här köpte jag för länge sedan, så det har jag inte betalat någonting för. Men en löskassett kanske inte är så jättedyrt. Men nej, jag var jävligt nöjd med den här. Det var Man Over Mars som hade valt spelet. Han som sagt har en liten Twitch-paus just nu. Så jag frågar Burk, är du nöjd med genomspelningen? Du har ju suttit med hela tiden som coach, rådgivare. Oj, oj, oj. Aja. Näst. Djungelboken. Da-na-na-na-na. Rose Pig, tack för GG Burkman. Tusen tack för GG. Hampshe, tack för GG. Kråkan, tack så mycket. Tipex, tack för GG. Emily, tack. Thank you, Mo. Thank you very much. Kassettband, tack. Speedmouse, tack. Revenues, tack för hosten, såklart. Både, ni slår på stort där, både sub och host. Vone Lipton, tusen tack för GG. Feskefar, tack så mycket. Retro and Comic Dude, tack för GG. Tack, Jeppe Jönsson, tack. Linus the Virus. Game Yest came out yesterday. Haven't heard of it. Is it for the Switch? Tack för bitsen. Tipex. Rose Pig. Gå ner sakta men säkert. Alltså. Grusove. Tack för GG. Det här med att inte tycka om TV. Nej, det jag fattar inte heller. XD Gaming. Men. Så är det. Finns det någon berättarmässig förklaring kring varför spelet går på tid? Jag stod och tänkte på det idag på jobbet faktiskt, Liroth. Att det är nog bara jävligt gammal speldesign. Precis som att Super Mario går på tid. Arkadspelen kan jag förstå att de gick på tid, för det var till för att äta credits. Sen vet jag att hyrspelen i USA hade ganska stor påverkan på hur svåra de var. Nu kanske inte det här är rätt exempel, men som Ninja Gaiden blev typ svårare i USA de senare och... Så där, för att det skulle äta hyrtid. Så jag vet inte, det sitter väl bara kvar liksom. Det är en jättebra fråga, Lirad. Det borde någon på SNBDB ta tag i. Hitta någon gammal NES-producent eller någonting att snacka med. Tack så mycket. GG, antiklimax slut. Ja, eller hur, Hampshe? Och Vonelipton också, odramatiskt slut. Titelskärmen är grymt cool dock.
Vonny Lipton, tack så mycket. Simon Lindgren, tack. Hellan, tusen tack för GG. Garincha, tack så mycket. Ja, Werewolf, du får inte titta bort, vet du. Alltså, det var ju lite kvar. Det var ju nästan synd att vi inte fortsatte igår. Men, då fick vi ta lite GG här idag. Ostmackan, tack för GG. Ja, det har jag sagt redan. Werewolf, där har vi. Sluskefan, tack för GG. Gekos, tusen tack. Daniel Limpan, tack för GG. Revenues, tack. Emil Andres, tack för GG. Cell, tack så mycket. Colton is back, tack. Köpte du för länge sedan, du betalar inte. Bra att du fattar. 20 spel kvar, stämmer det? Ja, det här var spel 117 avklarat. Det är nog mindre än så. Christ Gameboy. Jag är mycket nöjd, du klarade som en boss. Ja, det vart ju många, många game overs totalt egentligen. Men bara en perma game over. Tack, Creature Type Sorcery. Tack, Rickard. Men klassisk audio är ju inte SCN-märkt. Nej, men Lirod. Vad fan? Väx upp. Gameboy är religionsfritt. Det stämmer mycket bra, Brex. Då ska vi se, vi ska sätta igång en raffle här alldeles strax. Ska bara få ordning på Nightbot här, nu ska vi se, give away, där, keyword. Wise from your grave? Tjena Gwelmin. Jajamän, det var bara 20 minuter kvar på. Jag var på näst sista banan när jag stängde av igår. För om är raffle nu så skriver ni Turken Power! Turken Power! Där är jag, Grusove, snabb som satan.